Nu har jag tänkt att vi ska måla upp en bit birkträ. Här är ett ljust, behagligt, ett vackert träslag. Och med de här teknikerna så kan man göra det väldigt fort och på ett enkelt vis. En del saker som är typisk karaktär för björken som man ska tänka på. Normalt sett så har birken en ganska smal kärnteckning. Så att max en tredjedel till kärna och en tredjedel på var sida i sidådring om man lägger kärnan i mitten. Den är också mjuk i sina böjar. Den kan givetvis röra sig på olika sätt, men den är hela tiden mjuk. Den är inte som nötträ och som ek vass i sina svängar. Den har generellt små kvistutprickar. Den har också lämnar i ådringen en del barkelement. Det är rester ifrån barken. Och den har ett väldigt vackert flamsystem. Som egentligen är den stora dekorativa effekten. Så att när vi gör birkträ, då gör vi i princip alltid flammad birk. Däremot om man jobbar med en dörr, då kan man göra centerpanon, alltså speglarna om den spegeldörr, i flambjörk och sidstyckena i lite mer slät björk. Verktygen vi kommer att använda till birken här, det är en vanlig anstrykare. Vi kommer att använda en cellulosasvamp för att teckna kärnan. Vi kommer att använda ett vaskeskinn. Alternativ till vaskeskinnet är en trasa av t-shirtmaterial. Och som alltid vid alla imitationer så jobbar vi med grävlingsfördrivaren för att mjuka ut kontraster. Kvistar och liknande, små effekter, typ barkelement och kvist, då jobbar vi med en vanlig konstnärspensel. Så det här är de verktyg som går åt för birken. Så först måste jag blanda ihop den ton som jag vill arbeta med. Det har jag i huvudsak brun umbra. Och lite brännsienna. Sen stryker jag upp hela panon vi ska jobba med. Nu har vi fått på en ton på panon. Nu kommer jag använda en vanlig cellulosasvamp. Den har väldigt mycket hål i sig. Om jag tittar på den skarpa 90-graders kanten så kan jag se att hålen ger ett mönster. Så att när jag formar kärnan, då kommer jag att skapa den med hjälp av svampen. Det går väldigt fort, jag får mycket taget. Det är ett jättebra verktyg. Det viktiga är att när jag börjar, att jag börjar under panon. Och går upp och gör en båge. Och sen jobbar jag mig vidare. Här kan man nu också ha lite form i handen så att det inte blir för trist kärnteckning man ritar upp. Nu vill jag inte ha den här kärnan mycket bredare än vad jag har den nu. Så att nu börjar jag här uppe och lägger svampen precis i kanten. Låter den växa en bit till. När jag gör en sån här liten träpanå, då låter jag aldrig två kärnor möta varandra på mitten, för då får jag en timglaseffekt som inte är tilltalande för ögat. Så jag går ganska högt upp med den första och sen kommer jag kanske med en liten bit. Sen behöver jag sammanbinda det här med en sidådring. Då jobbar jag med svampen igen. Du ser här nu hur jag har medvetet gjort små rörelser i formen på sidan. Det är därför att här har jag nu skapat utrymmen där jag kan lägga in små kvistar som höjer den färdiga effekten väldigt mycket. Då har vi kommit så långt att jag har fått upp kärnteckning, vi har fått upp sidådring. Du ser här nu också att den är lite blöt blandning, så den har en tendens att vilja rinna lite grann på några ställen. Då kan jag bara plocka bort de dropparna med kanten på svampen. Sen efter det här så ska vi ha en mjukhet så vi fördriver ner färgerna och tar bort lite av de stora kontrasterna. Vi jobbar med grävlingsfördrivaren. Björkträt fördriver vi från centrum och upp och ut. Så jag börjar in i kärnan försiktigt. Jobbar lite grann som en solfjäder.
mellanpartiet här, ser ni att det kan det gärna bli lite ränder i. Då kan jag använda penseln på det här viset så jag blir av med mina penselränder. Jag har en liten kärna uppifrån, den ska också fördrivas från centrum och ut. Sidådringen går också från centrum och ut, men 90 grader mot hur jag har lagt den. Det här momentet när jag fördriver en sidådring, det gör det om man tittar på riktigt nära håll, att varje åder får en toning i sig, den fejdar ut lite grann. Och det är precis så som äkta trä ser ut. När jag har lagt åt sidan så fördriver jag också vidare i träets längdriktning. Så jag avslutar alltid en fördrivning i den riktningen som träet har. Det här är steg ett nu för björkådringen. Nu lämnar vi den här och låter den torka till. Man tittar trots allt, efter 10 minuter så behöver man ändå gå tillbaka och titta till så att det inte har sjunkit iväg, så inte färgen har runnit lite grann. Men i annat fall får den här torka över natt och så lägger man nästa lager sen när man skapar den vackra flamningen. Nu har vi låtit första lagret på birketrät torka till, så nu kan vi förbereda överlaseringen. Och vi kommer att överlasera med samma pigment. Vi kör rå umbra och bränd sienna. Det här, vad vi ska skapa nu är i huvudsak flammor som går över träet. Och jag vill ha flammorna lite mörkare på vissa ställen och lite ljusare på vissa ställen. Så att när jag stryker upp färgen så anpassar jag toningen till vad jag vill ha fram för resultat. Och när vi jobbar i andra laget, och det här gäller i princip all sorts imitering, då har vi redan skapat mönstret eller grafiken under till, så vi ska bara nu färga in till den slutton som vi vill uppnå. Så penselsträck ifrån där vi lägger på i första ska vara helt osynliga, så man fördriver mycket. Och jag tänker mig att jag kanske lägger på någon liten kvist på några ställen, så jag mörkar ner lite extra på dels. Nu mjukar jag ut färgen i den riktning som jag kommer att jobba med flammorna. Och det gör jag redan här med modlaren. Och då får jag redan här en bild av att jag har lite ljusare partier, lite mörkare. Och man lägger i regel alltid det mörkaste ned till på en panå, för då blir den stabil. Den landar bra. Nu har jag vridit vaskeskinnet i högerhanden mot mig. Jag har ett fint mönster på skinnet. Jag lägger det nu vid 45 grader, för då kommer jag få flammorna att bli förhållandevis horisontella. Jag börjar i kanten här. Rullar. Det gäller också när jag rullar att jag bearbetar, att jag rör skinnet här inne i, så att jag trycker det mot ytan så den verkligen tar bort lite färg. Jag tar inte så jättemycket på alla ytor. Det blir ofta en lite skönare bild om man inte har flammor över hela. Givetvis så har man i verkligheten bitar som har flammor över hela. Nu har jag jobbat i halva och gått fram till kärnan, kommit in lite grann i den. Nu går jag över till andra halvan. Jag håller skinnet på precis samma sätt. 45 grader. Rullar. Se till att jag trycker lite inne i här också. Nu har vaskeskinnet här tillverkat ett väldigt fint mönster. Och det här är svårt att göra om man ska måla fram flammorna, utan det är bättre att ha ett verktyg som lite slumpmässigt men med mänsklig styrning skapar de här flammorna precis som man vill ha dem. När jag har kommit så här långt så ska jag fördriva riktigt mycket. Och då börjar man alltid fördrivningen längs med flamriktningen. Efter det så går jag i träets längdriktning, fördriver åt bägge håll. På så vis så får jag en liten softning i ytterkanten på varje flamma. Ni ser också att jag fördriver ner extra mycket inne i kärnan. På det här viset har jag nu fått fram en hel del oregelbundna flammor, men inte precis över hela ytan, utan det finns lite starkare, lite mer fejdade.
man vill ha fram lite variation. Vad som återstår att göra på sån här målning nu, det är egentligen att tillsätta en annan kvist som man inte måste göra, men det kan också höja verklighetskänslan lite grann. Då tar jag bara en liten konstnärspensel, lite rå umbra. Birkträtt har på såna här ytor i regel väldigt små kvistar, så man gör bara en liten prick. Och kvistar finns alltid där det finns en rörelse i ådringen. Här skulle jag kunna ha en liten. Jag kan också läsa på flammorna om det finns bra ställen på kvist. Här har jag en ljusning och ett mörkare parti. Då skulle jag också kunna ha en liten kvist där. Nu lämnar jag inte bara en kvist som en mörk fläck, utan jag vill ha något litet ljus i kvisten. Och jag brukar bara vända på penseln och använda baksidan och vidröra så att jag får en liten öppning. Och sen ett försiktigt drag med fördrivaren på det. Jag utvecklar någon liten. Jag läser ytan här igen, ljust, möter mörkt, passar det bra med kvist. Här har jag en liten rörelse, passar också bra med kvist. Och sen fördriva in kvisten så att den verkligen kommer in i materialet. Så länge jag lämnar den bara på, då blir det bara en färgklick. Men när jag fördriver in den och ger den kanske ett litet ljus, då blir det en kvist. Björken har också en tendens att lämna små spår av bark i sin sidådring. Så att jag fortsätter med min råa umbra och lägger i ett litet streck på någon åder. Det spelar ingen roll var det ligger i flamningen, om det är på ett mörkt eller ljust parti. Nu har ni fått en genomgång på hur ni kan måla upp birkträ på en ganska snabb och bra teknik. Tränar ni på det här så kommer det att gå fort och ni kommer få fram ett fint resultat. Här har jag gjort en ganska stark ådring, men det är också för att det ska synas bra på den här informationsvideon. Birkträtt har en ganska diskret ådring, så man kan ha den lite diskretare.